Ladies and gentlemen, we got him. Ja, jag var nästan helt säker på att TikTok hade dött och att vi inte behöver lida längre. Men tydligen så finns TikTok fortfarande och det är hett som bara den. Så nu så efter populärt så ska jag helt enkelt göra en till TikTok-video här för er. Och vi ska kolla på cringe TikToks, vi ska kolla på memes, vi ska kolla på allt som har med TikTok att göra liksom. Innan vi börjar videon bara snabbt, jag ska inte be om likes eller någonting, men om ni såg min förra video så såg ni håret. Jag trodde inte man kunde toppa förra videon, men jag har gjort det igen. Jag har toppat mitt hår från förra videon. Vi får köra med keps idag. TikTok memes, I love it. It's my passion and I just love it. För att jag ska kunna klara av de här TikToksen så känner jag att ni behöver smasha like-knappen. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mommy Pig. And this is Daddy. Den första TikToken som faktiskt. Okej, det var ganska dålig men ändå. I'm Peppa Pig. I mean, what if we're dangerous? På riktigt nu, jag hatar när det händer. Och jag vet att det är säkert någon så här jätterelatable att det händer alla. Men varje gång jag ska göra någonting i köket så spiller man av någon anledning vatten. Och så tänker jag så här, jag behöver inte torka upp det. Men så här 5 minuter senare så bara går jag in i det och så får jag, alltså så är foten blöt. Nähä, är den det? Ladies and gentlemen, we got him. We got him. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right. On top. It's tricky. It's tough. Like, here we go. It's tricky to rock around. To rock around. That's right. On top. Den här var ju faktiskt ändå nice. Han skulle bara göra en så här rolig video och han här tar upp seriösa sociala problem som vi har i samhället, att ambulanskillarna inte vill, och tjejerna, och det kommer i tid för att de dansar Fortnite danser. Alltså jag är lite alltså, så här, de och den här, alltså grejen är, vänta, det här ser så jävla mycket ut som, den bebisen ser så jävla mycket ut som Conor McGregor här alltså. Det är så likt, alltså jag vet inte hur, men det är så likt. Ladies and gentlemen, we got him. Everybody calls me Big Pimpin. No way, I ain't bluffing. I'm with your mom in the kitchen. Jag tycker fan han är nice. Jag vet inte vad det är, men det är bara hans jävla smug face och bara kolla på när han säger lyrics. Nej, igen. Alltså, ja, han kanske gör det här för att han tycker det är kul. Men du är liksom äldre än sammanlagda åldern på de andra användarna på den här plattformen. Så då tycker jag att stäng ner. Okej, how to make TikTok videos with your hands. Learn how to make TikTok videos okay, with no hands. Mic, you know. So let's begin. To record TikTok video without holding your hand on the record button. Nej, men man måste ju kunna TikToka utan händer, alltså, annars kan man inte leva typ. By the way, ni som inte har sett den än. Det här är låten som de har i den här memen, du vet. Och jag vill bara säga det att, alltså rent musikaliskt så kan till och med jag höra att det är för jävligt. Alltså glöm alla så här cringe TikTok memes. Det här toppar allt.
Alltså jag vet inte, det är såna här jävla musikvideor, du vet, så SoundCloud rapper, de ska vara så här lite konstiga typ, men det här är så jävla obvious att de försöker så hårt och försöker vara så här edgy typ med så här hur de beter sig och allt. Alltså varför finns det här ens? Och varför på riktigt nu, varför gör man en diss track på Mia Khalifa? Alltså från ingenstans. Så här, jag vet inte backstoryn, men helt plötsligt så bara släppte de en diss track. Vad tänkte de när de gjorde den här låten? Alltså varför? Och vad har hon gjort er? Så här, jag fattar inte. Vad kan hon möjligen ha gjort dem? Hon ser fan ut som Mia Khalifa, helt ärligt nu. Det där är typ Mia Khalifa. Det är på riktigt, det där var fan likt. Women and men are equal. Ladies and gentlemen, we got them. Lemao, woke it. Va? Lemao, woke high R equipment. Oh my god. Lemao, women are equipment. Alltså jag har, man har ju hört så här women are objects och alla de här grejerna, men women are equipment. Va? Whoa, that's a lot of money. Those are $2 bills. Those are, oh my gosh, you're right. Those are $2 bills. Oh my gosh. Oh, double tap if you want one of those $2 bills. I do. They're so rare. Yeah, they are. Oh my gosh, it's crazy. Alltså vad är det där ens? Oh my gosh, it's crazy. Alltså, varför? Vad tjänar han som spelar in den här videon på det här för det första? Varför gjorde han det? Och varför gjorde den här killen ett svar? Fast jag kom på en grej. Han tar ju vattnet här i kranen och häller det ut i marken. Och så rinner det igenom hela jorden. Och så kommer det upp till honom. Oh god. 30-åring och typ en 10-åring. Collab. Yeah. What is it? I don't know. It just started showing up a couple of months ago. It only happens to flash on. I don't know how, but Baron. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Exhibit A. Here's a modern day phone. Recognize it? Here's a phone from 150 years ago. Big difference, right? Stay with me. Here's a car from today. And here's a car from 150 years ago. Big difference, right? Well, get this. Here's a classroom of today. Oh. Have you heard of LGBTQ plus? Well, I am not part of it. Ding, ding. I have a heart that can love any man. Yes, I'm straight and I'm proud to be me. Fuck furries. What would you think about if you had 60 seconds left to live and your entire life flashes before your eyes? The most important moments go by in an instant. Det roliga är att jag hade ju hunnit den lätt. Alltså, det är ingen match för mig. Vänta nu. Nu ska vi vara real här. TikTok är gjort för att de ska kunna claima alla YouTubers som gör reactions. Så ju mer cringe det är på TikTok, ju mer reaction videos, ju mer kan de claima de videorna som folk lägger upp. Min video blir claimad, vilket betyder att den är inte copyrightad, som ni säger, 100 000 visningar, innehåller upphovsrättsskyddat material. Nu var jag dum och hade med allt material där, men det är säkert fler som har det. Och då får ju de alla pengar på den här videon. Och jag vet inte hur mycket den här hade tjänat. Den har, okej. Ah, kolla. Jag fick 80 spänn första dagen. Jag ser ni så här hur fattiga YouTubers är egentligen. Så här, de låtsas vara jätterika på Insta, men nej, det är de inte. Men i alla fall, 80 spänn första dagen fick jag. 30 spänn andra dagen. Det här är ganska dåligt i och för sig. Men och sen fjärde dagen så är det så här 0,04, för det var så här, precis när de börjar så claimar de den. Och så, sen dess har de fått alla pengar. Nej, men jag känner så här, det är liksom, jag har satt mig själv i fällan. Men jag bara tyckte det var lite roligt att de gör ju så här videos. De kan ha upphovsrättsskyddat material på TikTok. Och då kan jag, om jag lägger upp det, så kan de claima det och ta mina pengar. Vilket är jävligt smart egentligen.
Bara en liten, eller mina pengar, jag ska inte säga det, men pengarna på vid. Jag hoppas ni har gillat den här videon och glöm inte, om ni gjorde det, likea, prenumerera och ha det jävligt gött bara. Men jag tror att jag ska bli aktiv mer 2019, ni som fortfarande kollar på videon, kungen i 2019 efter studenten, då jävlar.